Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå, Dynamikkompaniet i Boden. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det bra. Hörni gott folk. Det var ett tag sedan. Jag har inte släppt något avsnitt på 3 veckor. Men, eller jag har släppt ett avsnitt för förra veckan, men det var det ju något strul. Den försvann bara. Den vart korrupt tydligen, ljudfilen. När den skulle läggas upp, så att då gick den inte det gick inte bara att fixa det, och jag kunde inte spela in ett helt nytt avsnitt. Tyvärr. Men nu i veckan så kommer jag att spela in med BRIS i Luleå. Det här är bokat sedan ett tag tillbaks. Så nu på torsdag spelar jag in med BRIS. Jag ber om ursäkt för att det inte har kommit något avsnitt förutom den som vart felaktig där. Grejen är så här att jag har ju bokat in inspelning med folk och så. Men de har inte dykt upp. De har varken svarat när man har ringt då eller efteråt. Fast den här personen ville själv spela in. Ringde mig och frågade och allt, och jag bara självklart får du göra det. Men jag tycker det är jäkligt dåligt stil att först ringa och vilja dela med sig av sin historia och så sen verkligen dyka upp eller skicka ett meddelande att avboka eller överhuvudtaget inte svara. Det är ruttet, och det är nu det var ju det avsnittet som skulle ha kommit förra veckan. Nu är det så att det gjorde ju då, jag spelade in avsnitt för förra måndagen, men det vart ju något tjafs med det, som sagt. Sen har det varit lite så här också att jag har funderat faktiskt. Man blir det är tid, det är energi, det är pengar, det är allt jag lägger ner på podden. Och jag kanske behöver ta ett litet uppehåll. Sommaruppehåll kommer jag att ta. För att planera mera och boka in folk, alltså seriösa, som BRIS och lite annat folk också. På grund av att det är inte kul att sitta och kopplat upp all utrustning och allt. Sitta och vänta och att ingen kommer. För jag hade kunnat gjort annat under den tiden istället. Så att, men jag tänkte så här, nu är det ju sommar. Alltså nu är vi 1 juni. Så att det kommer att, jag kommer att ta ett uppehåll efter det här avsnittet. Och kommer komma tillbaka till hösten. Efter sommaren. Så man hinner ladda upp batterierna. Få tillbaka det här suget. Suget har jag, men grejen är så här att man tappar den lite och man blir lite så här, less när det händer saker. Så att det tänker jag att det är kanske lika bra. Förra året tog jag ett uppehåll på sommaren också, någon vecka där, för att få vara lite ledig. Sen är det ju så att vi har ju val i september och jag är ju politiskt engagerad och det tar ju också sin lilla tid. Så att jag kan engagera mig mer på det också under den. För nu har det ju varit många gånger att jag får bolla och göra om i schema och allt sånt där för att jag ska kunna göra både och. Så att jag ville bara vara lite, berätta lite varför det inte har kommit avsnitt eller. Alltså först var det ju en som inte dök upp, sen var det att det var fel på inspelningen. Och det fick jag veta när den skulle släppas, för jag spelar in, sen skickas det här till ett sånt där poddbolag som släpper ut då avsnittet. Och det är Podbean. Och då fick jag från dem ett tag senare, typ podden ska komma 19 men vid 20-tiden att det är någon gång att
filen var skadad. Att det var någonting, den hade blivit korrupt, ja, vad det nu är. Jag har ju haft lite strul med utrustningen också, eller med själva med att spela in. Så att det kan vara det. Jag vet inte vad som har hänt. Jag är inte duktig på sånt. Och samma sak, det här med videopoddarna, det funkar jättebra. Men problemet är det är att det är mer jobb att göra än en vanlig ljudpodd. För där måste jag göra om filerna för att de ska kunna släppas ut. För de tar inte på alla ställen vissa format och sånt där. Men ja, vi får se hur det blir till hösten med videopoddar också. Jag hade ju velat fortsätta med det. Jag har ju släppt 3 videopoddar tror jag hittills. Så att, och det har känts jättekul. 3 eller 4, ja, jag vet inte. Kommer inte ihåg, men och det känns jättekul med video, att det hamnar på Youtube också. Men jag tror att det här med podd egentligen, för mig är det ju skönare att typ lyssna när jag är ute, när jag sitter på bussen eller när jag åker iväg någonstans på väg till och från olika ärenden, än att sitta och kolla på video. Man kan lyssna i bilen också och så. Så att ja, det är vad jag själv tycker. Det är ju som med ljudböcker. Jag sitter ju och lyssnar ljudbok när jag gör olika saker och om jag ska iväg någonstans och så. Så att det är lite grann som samma koncept tycker jag. Och det är ganska skönt. Det är ju inte så att jag sitter och kollar på musikvideos när jag sitter och när jag lyssnar musik när jag är ute. Och så att då kan man ju lyssna på min härliga stämma kanske istället än att se mitt fula trinne. Kan jag ju tycka. Nej, men ja, ni förstår vad jag menar. Och jag undrar vad vi kommer att ha för sommar i år. För jag hoppas att vi får en riktigt fin sommar med mycket värme, lite regn, eller fast det är bra att det regnar förstås. Och att alla har semester. Som man ser inom vården är det ju kaos. Där har ju folk, vissa blir erbjudna, eller alla blir erbjudna att sälja sin semester för att kunna täcka de här vakanserna som blir under sommarsemestern med personal. Det blir ju högre kostnader för kommunerna, samhället i sig, när man gör på så sätt. Men man har ingen val, mer eller mindre. Det jag tycker hade varit bra för att locka folk, det är att höja lönerna till riktiga bra löner istället för att varje år ta den här smällen att vi har inte personal som täcker semestrarna, vi har inte när någon blir sjuk, ja, och så vidare. Jag tror att hade man höjt lönerna mer så tror jag att folk hade velat komma ut och arbeta mer också. För många värderar ju sin tid väldigt högt också. Och de som jobbar inom vården, LSS och allt sånt där, hemtjänst och allt, de gör ju ett jävla bra jobb alltså. De är värda högre lön tycker jag. Sen kan man ju inte ha hur hög lön som helst kanske och så, men att de får betalt för det de gör, för det är de värda, tycker jag. Och så ska det vara inom alla yrken och branscher och så. Men sen tycker jag att varför ska man sitta med löner på över 100 000 i månaden som chef och så vidare istället för att personalen får den lönen. Man hade ju kunnat betalat en heltids alltså tjänst med om de halverade sin lön. Alltså tänker jag. Men samhället ser ut som den gör, den är som den är. Och det är alltid arbetarklassen eller arbetarna som får ta smällen. Och det är de som gör det grövsta jobbet också. Så att jag tycker att de är värda allt. Faktiskt. Så är det. Lite om det. Men hur jag tänker de här krigen som är och allt helt meningslöst egentligen. Men ja, tyvärr så är det ju oskyldiga som dör
Och det är så inom allt. Och jag tror att det är någonting man har som accepterat fast det inte är okej, tänker jag. Jag accepterar inte det. Och jag tycker inte att det är okej någonstans. Men det finns ju olika sätt att visa det på. Alltså att stötta sånt där. Man kanske inte ska finansiera krig med pengar. Och att länder skickar hur mycket pengar som helst för att finansiera krig. Eller egentligen, varför ska vi ha vapen? Varför ska vi ha krig och allt sånt där? För våld göder ju våld. Det vet vi ju. Och syftet är ju egentligen meningslöst i många anseenden. Sen tycker jag att man har ju rätt att försvara sig om man blir angripen och sånt där. Det är ett sätt, en sak att försvara sig. Det är ett annat att begå folkmord. Det är två skilda saker. Så att, men jag ska inte gå in så mycket på det, för det blir det, jag får oftast höra att jag är kommunist och att jag är hit och dit och att jag är antisemit och att jag är, allt möjligt. Men det är ju bara en åsikt. Så att, men jag kommer aldrig stå bakom ett folkmord. Aldrig någonsin. Att man utplånar ett folkslag och annat. För det är inte okej någonstans. Sen har vi ju maktgalningar i världen. Som man ser lite överallt. På andra sidan Atlanten har vi ju den här gulhuvade mannen. Han är helt galen. Egentligen. Som gör allt för att dölja det han har gjort förr. Jag är av den typen att man står för det man har gjort och det man gör. Och det har jag alltid gjort. Ibland har jag till och med tagit på mig skulden för saker jag inte har gjort. För jag har tyckt att, jag har varit med på något sätt, men kanske inte utfört handlingen. Men för att rädda någon annan, hjälpa någon annan som man vet kanske skulle ha haft ett längre straff eller någonting annat, så har man tagit på sig det. Men när man är i de svängarna som jag har varit förr i tiden, då tänker man inte kanske bra alla gånger. Att det förstör för mig själv och så vidare. Men det har hjälpt någon annan. Men jag är av den kalibern att har jag gjort någonting, då står jag för det. Jag bröstar det, som jag brukar säga. Jag bröstar det. Man ska alltid brösta det man gör. Det man säger. Och man ska alltid göra det för att det är inte du själv som har valt handlingen. Det är ingen annan. Det är du som har utfört den. Sen att man har ju spelat dum i många sammanhang och sådana saker. Det är ju då en annan sak. Det är liksom bara för att komma undan billigare på ett straff kanske. Men jag är ju inte straffat så många gånger. Och sen har det varit mest skitsaker faktiskt. Sen tycker jag att det är jävligt fegt, så som det är nu för tiden, att om någon går in och försöker avbryta ett bråk eller går emellan och sånt där, att den personen blir misshandlad. Utan jag tycker att den personen har nog med kulor och kurage att gå emellan och säga stopp. Men den som slår är bara feg. Okej, om det är en mot en, som det var förr i tiden. Man gjorde upp, den som låg, det var fine. Då gick man därifrån. Man kunde till och med skaka hand. Men att hoppa på 10 på en eller 5 på en eller vad det nu kan vara. Det är inte manligt någonstans och det är inte okej någonstans. Jag tycker bara att det är fegt. Det är vedervärdigt. Det är lägsta skiten man kan trampa på under skorna. De som är fler på och misshandlar en person.
tycker jag. Det, du har inte vunnit den fighten på ett ärligt sätt. Du har inte kanske kulorna till att stå upp mot en annan person, utan du måste ha med dig dina vänner, dina boys, ja, vad det nu kan vara. Det är, det är vidrigt. Åt båda hållen, alltså vilket håll det än är. Och sen våld i sig, det är, ja, vidrigt. Och, men det är nödvändigt ibland också. Om du måste försvara dig. Men det är ju inte så att du ska slå någon annan först kanske. Blir du angripen, men då försvarar du dig själv. Det är självförsvar. Men du kan ju inte utföra självförsvar på dig själv om de är 10 på dig. För jag tror inte att det är många som klarar av att slå ner 10 stycken ensamma. Kanske 2-3 funkar. 1, 2, 3. Knappt. Det är nog jobbigt med 2-3 stycken. Så att 5-10 pers. Nej. Vad är det för något? Då tycker jag bättre boka boxningsringen eller en cage. Gå in där, gör upp. Den som förlorar, lägger sig, fine. Och så stannar det där. Men man ger sig inte på börja hota familjer, börja hota folk som inte har med saken att göra och blanda in dem. Det är bara ruttet. Det är bara ruttet tycker jag. Så att nej, det är inget bra. Faktiskt. Någonstans för att om man vänder på kakan, tänk om du var den som vart utsatt för det. Hur hade du reagerat? Hur hade du tänkt? Vad hade du tyckt? Man måste alltid tänka på vad du själv hade tyckt om saker som du utsätter andra för. Jag tror att det är någonting vi saknar i dagens samhälle. Vi saknar lojalitet. Vi saknar kulor, stake. Det är någonting vi gör. Alltså, jag tänker bara på en grej. Alltså, jag fattar inte varför ska man curla med sina barn hit och dit. Och det ska vara så mycket. Alltså, vi kommer, om det här fortsätter, kommer vi ha ett samhälle av mesar framöver. Alla kommer vara mesiga. Ingen kommer att säga ifrån. Ingen kommer att våga stå upp för saker som är fel. Alltså, på min tid när jag var liten, ramlar du, ja men då var det bara att ställa upp. Du ställde dig upp, skrapa bort om det var någonting och så fortsatte du. Men det var inte så att du hade skumgummi runt hela kroppen för att inte skada dig. Det är kanske så man har lärt sig att livet gör ont ibland i olika sammanhang. Det är kanske där man lär sig respekt för andra också. Man formas. Och så som samhället ser ut idag håller vi på att forma ett gäng mesar i framtiden. Jag kommer ihåg, man kunde dricka vatten från slangen när någon höll på att vattna blommorna ute. Kunde man fråga, ja, får jag ta och dricka lite vatten? Ja, inte vart man dog inte av det. Eller om du cyklar, du ramlar, ja, det händer. Så att, nej, gott folk där ute, vi måste bli mera, alltså måste sluta beskydda för mycket. För fortsätter vi med det, alltså du kommer inte kunna säga någonting till någon. Eller för antingen blir du kränkt, alltså det är ju redan nu så pass. Tänk om 10 år, hur kommer det se ut då? Nej. Jag tror inte att vi kommer att överleva som samhälle, som humanitet om det fortsätter som det gör. Visst, man ska vara rädd om saker. Du ska ha hjälm när du cyklar. Du ska ha hjälm när du åker sparkcykel. Du ska det och det och det som barn och sånt där. Och det. Men de kommer att göra sig illa. Som det här med fotbollen. Eller sport överlag.
vad fasen är det att alla vinner? Alla vinner, alla får medaljer. Oavsett om du kom sist i turneringen får du medalj. Vad är det för något? Man lär sig inte så. Man lär sig inte. Man lär sig genom att rätta till det som är fel. Det man gör fel. Spelar man dåligt, man förlorar. Ja, då var vi dåliga. Svårare än så är det inte. Det är inte så att vi bara, nej men vi var skitbra för vi får också medalj. Nej, kom igen nu. Vad är det för något? Jag tycker inte att det är okej. För lär du dig inte att du inte alltid kan vara bäst på allt, att du inte alltid kan allt och att du inte alltid kan vinna och tror att bara för att du deltar så är du bäst eller har rätt att få en medalj. Så nej, jag vet inte. Jag tycker att det har gått för långt. För långt. Det är som ja, det andra laget kanske var bättre eller den andra personen var kanske bättre än dig. Då måste du träna hårdare. Du måste se över hur du spelar eller hur du nu gör. Men du ska inte belönas med medalj. Eller du kan få ett diplom för att du har deltagit. Absolut. Men inte få medalj. Alltså, då tappar man ju värdet på det här med att vara bäst, komma först, anstränga sig och så vidare. Eller ska vi ha på OS att alla som har varit med får medalj bara för att de har deltagit? Då man tappar ju syftet med tävlingar, turneringar. Du bara kolla UFC, vadå? Ska båda vinna bältet? Fast den andra vann och den andra ena förlorade. Nej, kom igen nu. Det är ju så vi bygger upp idoler, för den personen är bäst i det den gör. Det är som i alla sport. Alltså har du den idolen att du ser, ja men den här personen är grym. Han har slagit allt och alla inom sin gren. Det kan vara genom springa, höjdhopp, längdhopp, fotboll, boxning, kampsport, ja men vad det nu kan vara, skytte, skidåkning. Nej. Det gör ju att ungdomarna vill ju utvecklas mer. Att de lär sig det här suget om att vara bäst. Komma etta. Etta, tvåa, trea, det är okej. Sen kanske inte alla är bra i allt. Det måste man också tänka på. Och då har inte du rätt att få en medalj, tycker jag. Absolut inte. För vad kommer du göra i framtiden? Du kommer ha det där i dig att du kommer bara, ja men ja, så länge jag är med så får jag en medalj. Nej, absolut, så länge du är med, du deltar, du anstränger dig, du gör ditt bästa, du vinner, då ska du ha din medalj. Men inte bara för att du spelar en cup och alla i kuppen vinner. Man bara, ja, vem var bäst då? Alltså förstår ni, hör ni hur det här låter? Värdet i människan att försöka anstränga sig, bli bättre och så. Det försvinner. Det tappar man ju bort mer och mer genom att göra på det här sättet. Att alla får medalj, alla har vunnit. Visst, man blir ledsen, man tycker att det suger och att det är skit. Men det är ju så du lär dig. Det är så du lär dig. Och det är så vi bygger ett starkt samhälle, genom att lära sig. Och vad som är fel, vad som inte är bra. Annars, vad ska vi göra? Vadå? Ska vi, om det blir krig i världen, ska vi säga nej men vi vann, vi ska också ha medalj? Nej, krig är inte bra någonstans, men krig gör att folk dör. Det är ingen tävling. Ingen vinner på ett krig. Men tänk er, alltså det är bara ett exempel, tänk om alla som deltar i kriget eller tar äg får en medalj också. Nej. Kanske lite konstigt exempel, men jag tänker så här. Du ska anstränga dig. Du ska jobba hårt.
Du ska komma dit till första platsen genom blod, svett och tårar. För det är då du lär dig. Det är då du lär dig. Annars ska jag ju lika gärna bara anmäla mig på en tävling och så är jag där. Så bara, jag var med, jag vann, jag fick medalj. Det är ett skämt. Jag ska inte tjata något mer om det, men det var bara en grej som jag såg på TV och jag såg på nätet och så tänkte jag, men herregud, vart är vi på väg? Om vi inte lär oss att ramla, slå oss och resa oss, så kommer inte vi utvecklas någonstans. Sen är det en annan grej jag tänker på också. Tyvärr så finns det många inom vården, alltså inom vissa grenar eller vad man nu ska säga, inom psykiatrin speciellt, inom beroendeenheten som kallas för LARO, där istället för att hjälpa folk så gör de det värre genom att använda någon slags makt för att på den personen eller de personerna som kanske sköter sig, som har gjort sitt yttersta, men bara för att någon har felat så blir alla drabbade. Man ska se inom psykiatrin och LARO individen och inte utföra någon slags kollektiv bestraffning. För att det finns idioter som missköter sig. Och det förstör för alla andra. Sen finns det läkare som missbrukar det här också, tyvärr. Som missbrukar sin makt, om man säger så. Bara för att de kanske inte tycker om en person eller stör sig på den personen. Eller de personerna, utan du har valt ett yrke där du vill hjälpa andra, inte stjälpa dem. Jag har några exempel, men det kommer att komma i ett avsnitt om LARO och psykiatrin. Faktiskt till hösten. För jag tycker att det är fucked up. Så som det är nu. Det är inte bra. För de här människorna som går på LARO eller som går på psykiatrin eller någonting. De går inte dit för att de tycker att det är roligt. De går dit för att de behöver hjälp av olika anledningar och på grund av olika saker. Och då ska de få den hjälpen på lättaste möjliga sätt. Inte göra det 100 gånger svårare för dem. För det är nog jobbigt, tänker jag, att ta det steget och be om hjälp för att du mår dåligt. Varför? Då undrar hur många där ute i samhället som har kanske bett om hjälp, men de har inte velat gå tillbaka för att de inte känner sig behandlade på rätt sätt. Allt hänger ihop. Det är därför jag brukar ofta säga till folk, behandla andra som du själv vill bli behandlad. För att du vill inte att någon behandlar dig dåligt eller på något sätt eller så. Men tänk. Visst, jag kan tänka också på de här läkarna, sköterskorna och det som jobbar inom den här genren. Eller vad man nu ska kalla det för. Att det inte alltid, och det är inte alla. Det är bara några individer som på LARO här i Luleå. På psykiatrin i Luleå också. Där finns det några få. Sen de började jobba har förstört för folk. För det är väldigt märkligt om en läkare har skrivit och gett beröm och allt sånt där till en person som har, vi säger, gjort det bra och kämpar och säger att vi ska stötta, vi ska göra allt för att den här personen fortsätter.
på den här vägen och inte hamna tillbaka i något att må dåligt eller missbruka eller vad det nu kan vara. Men det kommer nya läkare som är mer brydda med sitt utseende kanske, eller ja, vad de nu kan göra som man har märkt. Och det är inget fel att bry sig om sitt utseende, men du kanske ska lämna det utanför när du kommer på jobbet. Och göra det jobb du får betalt för att göra genom det yrket du valde att utbilda dig inom. Och inte bara att du lyfter en fet lön varje månad, sen skiter du egentligen hur det går för folk. Då är du på fel ställe. Faktiskt. För att genom att försvåra för en person, genom att ändra rutiner för en person, genom att inte lyssna eller ta del av vad andra läkare har skrivit, gör du fel. Och jag kan säga, vi har ju Laro i Luleå både på Bergnäset på Sunderbyn, men jag kan säga Laro på Bergnäset behöver ses över. Verkligen. För en sköterska ska inte bestämma vad en läkare har bestämt med patienten från första början och försöka ändra för att hon tycker inte att det är okej. Hon har ingenting med det att göra. Hon har inte den kunskapen som läkaren har som och ändra en planering. Man kan komma med synpunkter, absolut. Men det är ju ändå läkaren och patienten som har sista ordet. För sköterskan har inte den kunskapen riktigt. Och det här är inom Laro. För att jobba på Laro tycker jag att du ska ha den rätta utbildningen. Eller på psykiatrin. Du ska ha den kompetensen. Du ska inte ha jobbat kanske inom företagshälsan och sen tar ett jobb bara för att du vill byta. Nej, det är ju som med socialsekreterare och allt sånt där som har med människor, som jobbar med människor. Du ska ha rätt person på rätt plats, för det är väldigt känsligt arbetsområde. Du jobbar med människors mående, människors hälsa, och man behöver inte vara Einstein för att förstå att om någonting fungerar bra, då fortsätter man med det. Man försämrar det inte för personen som jobbar hårt för att bli nykter, må bättre. Annars är det ingen idé att vi har de här programmen som Laro. Och givetvis så ska det finnas regler och allt sånt där. Det är inte det jag säger. Jag säger att det är på individnivå. De som jobbar, vissa som läkare, som sköterskor, kanske ska fundera på att jobba inom en annan grej inom psykiatrin, men kanske inte med Laro. Och det här är från en person som jag har pratat med, som har fått, jag har fått se journalen, varit med på den resan personen har gjort. Och väldigt märkligt, och fått beröm, och fått allt för att personen gör sitt yttersta för att sköta och inte hamna tillbaka i något missbruk. För det är väldigt lätt att hamna i ett missbruk, för er som inte vet. Det kan räcka att du har brutit armen och vi säger att du får ett starkt preparat och du äter den för att du inte vill ha ont. Och så helt plötsligt så tar de bort det där och du börjar må dåligt. För det är inte bara att ta bort en medicin heller alltid, utan den måste ju trappas ur under en period beroende på vad du äter för medicin. Och trappar du inte ur medicinen, då kan du börja må jättedåligt. Psykiskt, fysiskt, på alla möjliga sätt. Och då är det lätt att sådana personer som går på Laro, de är människorna som verkligen har tagit sig modet att säga: jag har ett problem. Jag har ett missbruksproblem. Jag behöver hjälp. Snälla, hjälp mig.
Sen har du de här som bara hamnar där för att de har missbruksproblem, men de vill inte göra någonting åt det. Varför ska man lägga ner pengar, energi och så på de människorna? Visst, de ska man också hjälpa, men du kanske ska se på en människa att den här människan gör allt för att inte hamna där igen. Men de här som åker in och ut på LAR och får återfall efter återfall för att de har valt det själva många gånger, tar bara den platsen för de här som sköter sig, för de som gör det verkligen bra. Det finns ju flera exempel bara här i stan, i Luleå. Det var en som var ute i tidningar, radio och tv, typ allt möjligt om sitt problem med fick inte lägenhet, fick inte det och det och fick inte. Personen får all hjälp. Man bara, men det stämmer inte. Du har fått så många chanser. Du har fått det har lagts ner så mycket resurser på dig, men du skiter i. Jag tycker man ska sätta en gräns. 3, 4, 5 gånger. 3 gånger är okej. 5 gånger det är för mycket tycker jag. Med att skicka dem på behandling, på rehab. Ge dem lägenhet, ge dem allt det här. Och så kanske man inte hjälper de här som verkligen vill på samma sätt. För att man utmålas många gånger som ett offer då. Ja, men med den här personen som jag berättade har fått hjälp så många gånger. Bara 1 dag, 2 dagar senare efter den har varit i tidningen och det. Och jag har sett personen stenhög. Fast den har sagt att nej, jag är ren nu, jag missbrukar ingenting och så vidare. Man bara, men de här som är tysta, som du inte ser, som jobbar i det dolda med sig själva och gör allt för att inte hamna där igen. De kan du behandla hur som helst och sparka på och så vidare som samhälle många gånger. För att de är det inte synd om på samma sätt, tänker man. Men det är mer synd om den här som har fått hjälp, kostat samhället flera miljoner och som skickas gång på gång. Och när man säger till en person som verkligen vill ha hjälp, nej tyvärr, vi har inte platser, du får vänta för ställa dig i kö och hit och dit. För att någon som verkligen inte vill ha den platsen. Det är inte så att jag säger att människor inte ska få hjälp. Alla har rätt att få hjälp. Och vi ska hjälpa alla så mycket vi bara kan. Men man kanske måste börja inse att efter du har varit på behandlingshem eller på någonting 5-6 gånger, då vill du inte riktigt kanske ha den hjälpen. Och då är det bättre att vi satsar de pengarna på de som verkligen vill ha hjälpen. För som vi skördar, som vi planterar så skördar vi, brukar jag säga. Har du planterat dåligt, då får du en dålig skörd. Har du gjort allt och har en rutten frukt eller grönsak eller vad det nu kan vara, så smittar det av sig på alla andra eller förstör för alla andra. Då måste man ta bort den frukten och kanske inte lägga ner lika mycket tid, för man vet att den kommer inte gå att rädda. Men vi kan rädda de som verkligen behöver och vill det. För missbruksvården kostar miljoner för oss i Sverige. Och det är mer folk som missbrukar än man vet, än vad man ser. För många missbrukar i det dolda. Och ett missbruk, det är ingen som väljer. Men du kan göra allt för att ta dig därifrån med den hjälpen du får. Och inte utnyttja det bara. Låt då det istället gå till de som verkligen vill ha hjälpen och behöver hjälpen. Om du vet att men jag kommer ändå fortsätta missbruka när jag kommer hem från behandlingen för 5:e gången eller 6:e gången. Och för 5:e, 6:e gången jag har fått en lägenhet, jag vet att jag kommer bli vräkt ändå för att jag kan inte hålla mig från fest.
de människorna kanske vi ska sätta på ett boende och inte ge dem en egen lägenhet. För de är inte redo. De är inte redo för det. Men de här som är redo och vill, nej men de lämnar vi åt sidan mer eller mindre. De får klara sig själva. Mer eller mindre. Känns det som. Och det är inte bara en gång jag har sett det här. Med psykiatrin eller LARO eller vad det nu kan vara. Utan jag har sett det många gånger. Och jag känner många som har tagit sig från ett missbruk och gjort allt för att hålla sig borta därifrån. Sen känner jag också många som skiter i och fortsätter att missbruka fast de får all hjälp de vill. Och det är de jag blir irriterad på. För de förstör för de här som sköter sig. Och så är det inom allt. I samhället. Alla skepp och råttor, brukar jag säga. Men man kan inte döma alla efter vad vissa skepp har för råttor. Och det är lite grann så ute med samhället också. Det är bara att kolla. Bara för att du ser ut på ett visst sätt eller beter dig på, eller gör på ett visst sätt eller klär dig på ett visst sätt eller ja, vad det nu kan vara, så blir man dömd på förhand. Och det har hänt mig många gånger. Att jag ser farlig ut, att jag ser hit och dit. Jag ser värst kriminell ut och allt det här. Men när de väl börjar prata med en och lär känna en, så är det tvärt emot. Vi kanske ska se till oss själva först innan vi dömer någon annan. Faktiskt. Jag brukar säga så här, sopa rent framför din egen dörrmatta innan du kastar skit på någon annan. Det är väldigt enkelt. Men att du inte har sopat framför din egen dörrmatta men kastar skit, det är bara ett sätt som, det visar bara på att du inte mår bra. Eller att du har förutfattade meningar om en person eller tills du har lärt känna eller pratat med den personen. Vi kanske ska sluta vara ett så dömande samhälle och sträcka ut handen till de som verkligen vill och som verkligen sköter det. Alltså, och nu pratar jag inom missbruk. För att annars kommer det bara fortsätta och fortsätta. Det är därför jag säger så här. Att du ska göra det och se individen. Från person till person. För alla personer är inte likadana. Och alla personer inte vill ha hjälp. Och alla personer inte vill hjälpas. Om man säger så. Vi ska satsa på de som verkligen vill. Och de här som vi vet är återkommande, de ska vi givetvis fortsätta hjälpa. Men vi kanske måste bli strängare där. För att, jag säger så här, en person som inte egentligen vill ha hjälp kommer du aldrig kunna hjälpa. Och med det tänkte jag avsluta denna avsnitt. Önskar er alla en riktigt fin och trevlig sommar. Och kom ihåg, jag är tillbaka i slutet av augusti. Någon gång där. Håll koll på sociala medier. Och är det någonting innan så kommer jag kanske släppa något avsnitt. Vi får se. Men uppehållet är från och med 1 juni ungefär till och med, nu ska jag ta fram kalendern här för jag hade lagt fram det men jag hade glömt. Ungefär till och med, ska vi se här, ja men 24 augusti någon gång. Där, vecka 35. Men har jag tänkt ungefär, men jag vet inte. Det blir sista veckan i augusti, början av september där någon gång. Men som sagt, håll koll på sociala medier. För där kommer det att komma, och håll koll där också för att är det så att jag spelar in ett avsnitt bara så här att jag får möjligheten eller chansen eller att jag bara känner det här måste komma ut. Så kommer jag göra det och jag kommer att skicka ut det. Jag ser här att när jag slog upp augusti från det ena till den andra,
Då hamnade ju kalendern på 1 augusti och då kom det upp morfars födelsedag. Morfar fyller 100 år, hade han fyllt om han levde. Och så som jag saknar dig morfar och mormor. Morfar har ju varit borta längre tid, flera år. Men mormor försvann i februari i år. Och jag tänder ett ljus för dem varje dag. Och för Dexter, våran lilla vovve som vi hade, våran lilla chihuahua, tände jag ett ljus varje dag också. Jag tände 2 ljus varje dag. Och jag måste säga, bara tillägga det. Och det är verkligen någonting som har blivit en rutin som jag gör varje dag. Har jag inte gjort det och jag har glömt eller missat eller inte hunnit. Jag får lite stress, lite panik och känner att jag har felat mot dem. Men som min bättre hälft brukar säga, det gör du inte. För de vet att du verkligen vill göra det. Tända ett ljus för dem, att du verkligen, de vet hur mycket du älskar dem, hur mycket du bryr dig och så. Sen att du missar eller glömmer eller, för jag mår inte heller bra alla gånger. Jag kan ha mina dippar och så där, så vet de ändå att du tänker på dem. En annan grej, när ni är ute och kör bil, kör med insidan av pannan. För de här senaste månaderna har det varit väldigt mycket olyckor runt om. Och speciellt här i Norrbotten och i södra Sverige vet jag. Jag tyvärr en god vän eller en barndomsvän till mig men det var en äldre tjej i tonåren som förolyckades på grund av någon annan. Så när du sätter dig bakom ratten, kör med insidan av huvudet. Och inte bara för att du ska styla. Och speciellt när du är yngre också, för du är ingen överman på något sätt. Och det är inte bara du som råkar illa ut, utan det är andra som blir drabbade och familjer som får leva med det. Och tänk dig, om du kör ihjäl någon, får du leva med det. Ställ dig frågan, är det någonting du hade velat leva med resten av ditt liv? Är det någonting som hade känts bra att leva med resten av livet och veta att du har tagit livet av en annan människa bara för att du var oansvarig bakom ratten? Jag vill skicka en hälsning till alla där ute som har förlorat någon på grund av en olycka av något slag. Och speciellt i trafiken. Kör försiktigt där ute. Var rädd om er. För vi har bara ett liv. Och varför inte försöka göra det bästa av det. Och leva länge och väl. Än att utsätta sig själv och andra för fara. Och med det som jag sa tidigare avslutar jag denna avsnitt. Jag önskar er en trevlig sommar. Vi ses i slutet av augusti, början på september. Håll koll på sociala medier. Var rädd om varandra. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Kärlek och respekt till alla. På återseende. Ha det bäst. Tjing.